Hej allihopa och välkomna ska ni vara till en ny video på min kanal igen. I den här videon blir det så ska jag gå igenom hur resan till Liseberg ska gå till. Till Göteborg då. Yes. Liseberg ligger i Göteborg. Men hur resan till Göteborg och Liseberg går till. Yes. För det första så ska vi ta oss med buss till Göteborg. Och den går från Växjö station eller på Worldside Center på den sidan. Yes. Och så tar vi den till Göteborg och så vi stannar på vägen och fika. Jag ska ha mackor med mig så ska jag sätta mig någonstans och äta på vägen där. Det tar ju ungefär tre timmar till Göteborg, så från Växjö till Göteborg, yes. Och vad jag ska göra i bussen? Ja, där ska jag väl filma och sen så ska jag spela spel. Det är väl det jag slösar bort tiden med när man sitter i tre timmar i en buss. Det kommer nog bli varmt, men jag kommer ha två vattenflaskor med mig självklart. Så är det. Det ska bli nice. Yes. Ja. Det ska bli kul. Yes. Och vill ni ha en video där jag kör på min elsparkcykel? Det vill jag gärna veta. Kan ni kommentera i kommentarsfältet? För jag har liksom en elsparkcykel. En egen elsparkcykel. Vill ni att jag ska visa er en video och köra med den så kan ni kommentera. Det vore kul. Ja, det ska bli kul i Liseberg. Choklad, jul, karusell. Ja. Och dessutom så ska vi dessutom vara umgås med kompisar. Det är härligt, det är kul alltså. Det är fantastiskt. Förra gången jag var på Liseberg hade vi roligt och åkte karusell. Jag tittade inte på chokladhjul, men jag tror att Albin vann någonting. Om jag inte minns fel, kanske. Men Simon vann i alla fall. Det var kul. Får vi se om vi har tur med det denna gången också. Men ja, vi får väl se helt enkelt. Vi får se om jag kanske vill testa en sån. Men det är inte säkert att jag vinner. Om jag skulle delta i en sån så är det chokladhjul. Kexchoklad, såklart. Det är mitt favoritgodis. Och Marabou såklart, men jag äter mest kexchoklad. Men det är bara till helgen då. Yes. Ja. Och det blir fint väder. 27 grader här i Växjö på torsdag imorgon. Jag vet inte hur det blir i Göteborg, så jag får återkomma med det. Om vädret där sen. Yes. Ja. Men i alla fall, vi tar bussen hit till Göteborg, vi stannar på vägen och sen antagligen att vi äter någon restaurang utanför parken kanske. Och sen går vi in liksom, det börjar ju klockan 1, vi kommer ju fram vid 12 ungefär. Så äter vi någonstans ute för i en restaurang. McDonalds kanske, Burger King, Max, jag vet inte. Vi får väl se. Och sen går vi in i parken och köper åkpass och sen, ja, sen får man göra vill. Ja, och sen åker vi hem klockan 11 på natten. Så kommer vi hem klockan 2 på natten. Ja. Men det var det jag ville berätta. Då får jag tacka för att ni har kollat på den här videon. Glöm inte att prenumerera, kommentera, ge mig tumme upp så missar jag nästa video. Dela videon och sätt på notisklockan så missar ni nästa video. Ha det bäst så ses vi. Hej då.